Öknens hetta är svår. Det får bland andra Magdalena Forsberg känna på i Jakten på ökenguldet. Jakten på ökenguldet presenteras i samarbete med Del Monte och Kom hem. Det var en gång, långt, långt bort i den arabiska öknen, ett folk som lärt sig konsten att förvandla sand till guld. Genom en mångtusenårig ritual fick vissa utvalda tillträde till palatset där guldsmedjan fanns i sin jakt på ökenguldet. I våra dagar, i Vadirumöknen, lever legenden vidare. Kameler går inte fort. Ändå är det med kamel som vi tar oss fram till palatset. Med två tjejer och två killar. Men bara en man och en kvinna kommer att få vara med om när sanden blir till guld. På den manliga sidan idag bjuder på ett dörrvaktsderby. På den kvinnliga sidan har vi norrländska skidstjärnan mot äventyrstjejen från Sydsverige. Det här derby tycker jag verkar spännande. Jag tar killarna. Okej. I go with the girls. Ja. Tre dueller på varje spår. Vi kör igång jakten på ökenguldet. Alltså, i Vadirumöknen finns två vägar som leder till drottningens palats. Längs med vägen utkämpar de tävlande tre dueller. Bäst av tre vinner. Det gäller att först nå eller bäst förvalta dolken. Varje seger symboliseras av ett ljus. Och det är krigaren som bestämmer tiden. Börjar och avslutar tävlingarna genom att skjuta. Genom sina ständigt närvarande spejare följer drottningen duellerna ute i öknen från sin tron i palatset. Magdalena Forsberg är kvinnan som fört fram skidskyttet från idrottens bakgård. Hennes träningsdos är omänsklig, men snart lägger hon av och skaffar barn. Magdalena utmanas av Vivi Andersson. Vivis intressen är att träna, festa och äta messmör. Har tränat inför ökenguldet genom att spela schack i bastun. Här alltså den norrländska skidstjärnan mot den sydsvenska äventyrskan. Det är tidigt på förmiddagen, solen står fortfarande lågt och vi är i början av det västra spåret fram mot palatset. Här i skuggan, hela hängbron är nästan i skugga. Här är det inte mer än 30 grader just nu. Ingenting faktiskt. Vi har den norrländska skidstjärnan mot den sydsvenska äventyrerskan idag. Och den sydsvenska äventyrerskan, det är du, Vivi Andersson. Det stämmer. Bördig västkusten, men bor just nu i Lund där du läser datologi. Den är tuff, du. Ja, det är mycket att göra. På andra sidan har du alltså mot dig ett riktigt superproffs på idrottsarenan. Magdalena Forsberg, världsmästarinna i skidskytte. Det stämmer. Du är lite tufft, du. Ja, det är pirrigt. Jag är jättenervös. Men också lite fräckt att försöka slå en sån superkändis. Det är bara att stega på. Ja, det är ju det. Ja. Och du har alla förutsättningar. Du vet att ert mål är dolken där ute i mitten. Ja. Den av er som kommer dit först ropar jippie jippie. Det lovar jag. Känner du dig redo? Jag är redo. Ja. Magda, känner du dig redo? Rania Tochi! Ja! Okej, tjejerna sticker iväg. Den första biten är ju rätt enkel. Den är liksom upplagd där med brädor åt det håll man ska gå. Lite tacksamt. Sen kommer det svåra ett par meter fram. Vingligt på det rätta. Faktiskt, men det funkar bra för Vivi. Hon har tagit en 6-7 steg ut i det fria. Magdalena tvekar mer, tycker jag det verkar som.
i den andra ändan utav hängbron. Jag är på väg ner och du får ett bättre perspektiv på hur det går för tjejerna. Men det jag kan se är att än så länge båda kämpar på bra. Och det ser ut att vara rätt jämnt. Mitt perspektiv är just nu. Bra. Vi gillar kanter som är jämna. Det här var ett långt steg för Magda. Hon tog det. Men Vivi tickar på bra. Hon har bara en fot per på varje bräda. Det gör Magda också. De promenerar helt enkelt fram längs hängbron. Och jämnt är det. Om ni tvingar mig att säga vem som leder just nu, så säger jag att Vivi leder med ungefär 1,5 meter. Och precis så är det nog också. Hon är just nu i det där krångliga steget där det är ett rep en bit. Nu kommer Magda faktiskt i kapp. Hon hoppar över ett steg, hon hoppar över repsteget. Det här är jämnt. Det här är fruktansvärt jämnt och Magdalena har spurtat de sista 5 metrarna. Hon blir den som först har tagit dolken. Men oerhört jämn match mellan tjejerna på den första duellen. Hängbro. Det var inte lätt, eller? Ni är välkomna ner, tjejer. Bra, gör. Du, det känns lite tungt just nu eftersom hon var först. Det är fruktansvärt framgångsrik i alla fall. Ja. Om man nu kan vara det, liksom själva förlusten. Okej, farsa! Magdalena, ja. Är du medveten om att du tog hem den här segern på spurten? Ja, jag såg det faktiskt. Du såg det, va? Tänkte nu måste jag hoppa över några steg här. Så ja, och du hoppar över repsteget där liksom. Ja. Och tog hem din första inteckning i dolken. Och för övrigt, välkommen till öken. Öknen. Magdalena Forsberg, du är ju vana när vi ser dig på tv att det är snö och kallt runt omkring. Ja, det är öken ibland det också. Men... Det kan vara öken det när du inte vinner. Ja. Paolo Roberto är värstingen som klivit in i finrummen, läser gärna romaner och historiska verk. Han hatar att förlora men tar lätt en förlust. Utmanas här av Lennart Mattikainen, livvakten som startat eget i personlig utveckling. Anammar allt från österländsk filosofi till västerländsk glädje. Alltså, livvakten mot värstingen. Nu har vi kommit till killarnas första duell. Vi har redan grävt ner dem i sanden. Paolo Roberto, hur känns det? Det är läskigt faktiskt. Det är det? Ja. Så här, första duellen, vi slänger ner i en sandgrop. Blir du nervös för vad vi ska bjuda på härnäst? Aj, aj, aj. Varmt det också måste jag säga. Det är det, va? Men fruktansvärt varmt. Men nästan det bästa sättet att svalka sig på faktiskt här i öknen. Okej, aj då. Lennart Mattikainen, eller Lelle ska vi kalla dig. Ja. Du jobbar idag som personlig utvecklare, men du har jobbat som dörrvakt precis som Paolo innan han blev professionell boxare. Precis. Vad skulle jag behöva göra för att definitivt komma in på den krogen där du jobbar? Du bara behöva gå före kön och så ge mig ett varmt leende. Inga problem för dig, det kan jag bara säga. Okej. Okay. Paolo, vad skulle jag behöva göra för att bli utslängd då? Det ska nog mycket till. Det ska bli mycket? Okej. Okay. Vem kommer nu vinna den här dörrvaktsderbyt idag då? Talk is cheap, säger man. Vi får se på slutet. Okej, okay, men ni är redo, ni är laddade. Nu får jag placera dolken ungefär 20 meter från våra två manliga deltagare. Och som vi hörde var de på topp idag. Vad ska ge järnet? Det gäller att nå först fram till den här dolken för att ta ledningen i deras jakt på ökenguldet. Jag får önska dem lycka till. Abdallah! Jalla! Jalla! Paolo fick snabbt upp armarna. Sådär, sådär, sådär! Jalla, Paolo! Lelle, nu var han upp också. Go to the sea! Sådär, sådär! Paolo är snabb. Han sliter. Han vill verkligen vinna den här första duellen. Man är ju väldigt armstark som boxare också. Det är väldigt bra för honom just nu. Han är ju en svensk mästare. Det är nog en kille man kan känna sig trygg med, det tror jag. Gå till Nizi! Mer killar!
Grattis! Hur känns det? Sandra hela ansiktet. Är det okej? Man är inte van att bita gruset, men ibland händer det. Kom igen nu, Leve! Tjockram. Ta lite vatten. Tack. Nu är det så här. 1-0 till dig. 1-0 till mig. Varsågod. Placera dolken i bältet. Då är du laddad för nästa duell nu då. Absolut. Eller hur? Åh ja. Paolo? Ja. Yep. Mannen du just hälsade på är drottningens spejare. Salam aleikum. Lennart, säg hej till drottningen. Salam. Hon ser oss hela vägen. Vi drar vidare, kom igen upp kamelerna. Vivi, när du bor i Lund där du läser nu och egentligen inte bor där och bor lite spartanskt, har du några bra tvättmöjligheter? Just den senaste månaden så har jag bott hos en kompis och då har vi bott 3 stycken på 14 kvadrat, så då har det inte varit någonting sånt överhuvudtaget. Överhuvudtaget inte. Du hade varit glad om du hade haft en torktumlare som den här. Okay. Magda, sköter du tvätten hemma? Ja, det är gemensamma krafter som gör det. Det är det. Mm. Ska vi ta hem den här sen eller? Torka tvätten det ska i den? Lite dåligt med plats kanske, men ja, den är lite liten. Kan jag ha ett på gräsmattan? Du börjar den här. Ja. Eftersom du innehar dolken som jag nu har befriat ifrån, så du inte skadade där inne. Va? Mm. Vivi kommer strax efter. Och ni vet, igenom det roterande helvetet. Ut i andra ändan och fram till tiduret där. Är du redo? Ja, jag måste nog vara det. Ja, du måste nog vara det tror jag. Du ställer dig där och sticker när du tycker att du vill. Mm. Magdalena Forsberg på väg in i torktumlaren som vi kallar det för. Det hiskeliga bygget mitt i Valerumöken. Som jag inte kan hjälpa att jag tycker det är lite tokroligt att skicka in folk. Tokroligt. Vivi, sanden rinner ut och hon sticker där. På jakt efter Magdalena och på jakt efter sin första inteckning i dolken. Viktigt för Vivi och hennes chanser att ta hem ökenguldet, att få den där inteckningen. Och det ser bra ut här. Hon kastar sig hejdlöst genom hindren i torktumlaren. Vi ser Magdalenas tid nere till vänster, Vivis nere till höger. Och här har Vivi helt klart närmat sig. Men det kan gå på tok med grejer. Man kan fastna plötsligt. Men vi tar tiden på Magdalena precis när hon kommer ut. Och så får vi se vad Vivi har när hon kommer dit. Hon hade 20 sekunder efter när hon började. Magdas klocka stannar på 58. Vi sticker fram och rycker i sandburen. Ska vi se på Vivis tid. 48. Och Vivi har alla möjligheter att faktiskt hinna att stoppa sanden. Hon gör det och hon river halva bygget i sin seger mot Magdalena Forsberg. Vivi Andersson. Går upp till 1-1. Vad härligt! Jag gjorde sönder den. Gjorde du sönder den? Ja. Hela torktumlaren? Nej, men det är väl någon konstig grej. Så ramlar ner. Det hör kanske till. Så länge det var du som gjorde sönder den och inte den som gjorde sönder dig, så tycker jag det på något sätt är okej. Okay. Det ska, ja, det ska ju vara så smärtsamt att du måste göra det själv. Oj, oj, oj. Det smärtar mig, men varsågod. Tackar så mycket. Tack för en god match. Då går vi fram till den andra duellen. Ja. Okej. Okay. Det är en tuff en. Det här gäller att ge järnet. Speciellt för dig nu, Lelle. Jajamän. Yes. Du vann den förra, så är det du som kommer starta här. När du känner dig redo så aktiverar du det här timglaset. Sen sticker du iväg. Okay. När du kommer i mål där borta så aktiverar du det andra timglaset. Okay. När sanden har runnit ut i det första timglaset så sticker du iväg. Sen gäller för att antingen hinna ifatt Paolo på vägen eller hinna i mål innan sanden har runnit ut i det andra timglaset. Okej. Okay. Okej. Okay? Paolo, jag tar din dolk för att underlätta ditt arbete. Okej. Okay. Du aktiverar när du är redo. Okej. Okay. Kom igen nu. Jalla! Jalla, Paolo! Psorat, psorat!
Jambinan. Okej. Skin i fönstret. Milky fläck. Jambinan, jambinan. Ruru. Kepor stark. Alle, psora, psora. Ulla, tiga. Psora, psora. Lite mycket sand. Man känns lite stressad. Bra, major. Jambinan, bravo. I'm coming, Paolo. Bra, Paolo. In, Paolo, in där under. Jalla, Alas. Ola, ola, ola. Du är nagen, ja. Men du lever. Bra och igenom. Virkifläck. Sura, sura. Jalla, Paolo. Du är nagen, ja. Så är du lever. Och det är dina fastid. Paolo har lite försprång här. Kiffo, star, Paolo. Ner här. Bra. Upp och under. Jalla, Lasse. Genom, lille, genom däcken där. Du vill lägga ner. Framåt genom, fram i mål. Aktivera andra timglaset. Bra! Bra, Paolo. Lille, kom igen nu. Under där. Okej? Okay. Jag tror att han kommer klara det. Inte. I hope not. Nej, jag tror inte riktigt heller, men du hade en fördel här. Du är lite mindre än vad Lelle. Ja. Ja, det är jäkligt snabbt måste jag säga.